Det har hänt så mycket och det känns som att det är en, liksom en otrolig positiv kraft och vilja och framåtanda. Det är jättekul att se. Det gör ju att man ännu mer vill flytta tillbaka. Vad projektet kommer att sluta i, vad det kommer att bli, det kan man väl inte riktigt veta så här idag. För det beror ju på invånarna, alla som bor här. Vad man vill, vad man framför och vilken kraft, vilken ork, vilken mod man har. Tillsammans skapar vi framtiden.